Hur ser det ut? Ser du han? 320 meter. 320? Ja. Ja, det känns som att vinden inte har någon inverkan alls faktiskt. Så att... Ja, du ser han. Han står ställd där nere. Ja. Precis hittom busken. Han står i vänstra nederkanten på busken. Nere, den runda klotformade busken. Viker upp bredsida. Vart kommer? Oj, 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 vilket skott. Shit, vad schysst. Det är bara en sak som är förbestämd för det. Det är att min lilla hund ska ha hjärtat, för han är lite sugen på det. Det är inte ens en fråga på det. Ja, nu är vi färdiga med den här lilla filmsessionen för stunden. Ja, vi stänger av här så länge då, Micke. Hur är det? Har du ögonkontakt med dem nu igen? Ja, 300... Ska vi se. 323. 323 meter? Exakt samma inställning, 16 klick. Ja. Vilket är det du ser nu? Är det bocken eller smådjur? Det är bocken. Försök att lotsa mig lite, för jag har hållit på att filma här. Så jag har nästan samma ställe som på den förra. Nästan samma ställe? Ja. Höger eller vänster om? Han är snett nedanför busken eller står nedanför busken när den första ligger. Se bara ryggen på. Ja, jag ser han inte med blotta ögat i vilket fall. Den förra som du sköt för en stund sedan, den såg jag mycket, mycket bättre. Han är i högräs nu. Okej. Det här verkar vara ett bra rådjurspass. Ja. Två stycken inom en kvarts mellanrum och ungefär på samma... Du, han är i samma buske den andra ligger. Han står där. Han är täckt. Undrar om han står och luktar på den andra. Nu ser jag han. Det är där han ligger. Ja. Han är nog på väg ut till vänster nu. Han går runt den där. Han är precis bredvid den bocken som ligger där. Jag ska titta på honom. Du, det här är en hyfsad bock. Han går runt den skjutna bocken. Ja, han markerar revir. Ja, nu betar han lite i busken där, ser du han? Ja, men det är inte rent. Nej, det går inte att skjuta där. Det är ett mål i vinkel också. Han är klart irriterad att den här bocken ligger där. Ja. Jag tycker han ska flytta på sig. Se hela busken rör sig. Nu ser inte jag han alls längre. Han är där inne. Jävla myggor här gör du.
Gör han det? Ja. Jesus. Du ser han eller? Ja då. Han är, det är inte rent skottfält. Det är en nyponbuske i vägen om han är. Jag måste sätta mig. Han behöver gå ut. Nu är han uppe och härjar igen. Ja då. Det vore ju bra om man kunde, för det är lågvuxet precis intill han. Ja, bara han klev ur där kanske. Om man kunde stå still. Ja, jag är helt med. Ja, han gick ju in mellan buskarna nu. Stånger på den där dörren botten. Det ser ut när vi kommer fram till den. Ja. Det här var väl ingenting vi hade räknat med när vi gick upp för en timme sedan. Att du först skulle skjuta en bock och sen skulle du komma en bock till och börja stånga på den som ligger. Det var väl inte riktigt det vi tänkte. Liksom, han är ju helt fastlåst i den här busken där nere. Hade det inte varit för den här bocken som hade legat där så hade det varit ett bud på den här bocken för länge sedan. Precis där han håller till sig är det som högväxt vegetation också. Man får ett liv till framåt, så det är precis mitt för bogen är den. Ja. Nu tror jag du ska vara med på noterna. Han tittar hitåt nu. Kommer det någon på stigen? Nej, här är det helt lugnt. Det är så jävla typiskt. Hade det inte varit den där grenen, vi hade perfekt ledsida och rent skottfält. Ett kliv. Nu kommer han ut. Kolla bara så att du har rent. Jajamän. Skott kommer. Ja. Och Jesus, precis samma grej. Precis. Alltså det är så jävla synd att vi inte kan filma själva skottsekvensen. Alltså för att ja, det är för långt håll för en mobilkamera. Det är bara ens i läget. Han låser på plats. Jag säger så här, Mike. Du har lite jobb framför dig. Första 320, den här 308. 308 meter, det var inte omänniskligt. Ja. Ja, vi kan ju liksom hoppas att han inte hade gått ner till 243 meter, för det hade inte ens varit lite roligt. Har du kollat avståndet? Ja. Det är exakt 425 meter. 425? Ja. Jag ska försöka få med en bild så att vi ser, det är alltså uppe på... Man ser bara himmel, vet du. Och sen ser man bara silhuett. Det är alltså uppe på toppen av det här berget på andra sidan. Men det är som sagt, man ser bara svart. Så tyvärr går det inte att se.
Så att du får vara med på bilden istället, Micke. Nu ska vi se ifall ballistic tip levererar på 425 meter. Måste ju faktiskt tillägga att det här är bock nummer 3. För många kan det här uppfattas vansinnigt. Send it. Gick omkull i skottet. Ligger ner. Ja, det här nu studsar han studsade upp bara, men han ligger kvar i samma buske. Det är, han sparkar sig ner så att säga. Det är de här vanliga sparkningarna. Ja, det här, ja, jag vet inte. Jag har ju ingen hatt på mig nu, så jag kan ju inte lyfta på hatten, men men det här ja, det här är helt otroligt. Det här måste upplevas. 4:25. Ja. Jag pausar filmen här, för det finns ju inget mer att